Jag heter Martin Hedberg, jag är meteorolog och klimatanalytiker. Tidigare så jobbade jag med väderprognoser inom Försvarsmakten för olika expeditioner och på Sveriges Television. Uppehåll och bara lätt molnighet, temperatur omkring 20 grader. Men numera så jobbar jag med klimatfrågor, scenarier över framtiden och omställning av samhället och hur vi måste förhålla oss till naturen. That's fossil fuel. That's burning coal, oil and gas. Yeah. It's just going up from mid-1950. Jag läste meteorologi på Stockholms universitet i början av 90-talet och en av våra lärare där var professor Bert Bolin, han som var med och grundade FNs klimatpanel IPCC. När han pratade om klimatförändringar för oss studenter på universitetet, då handlade det om fysik och strålningsbalans och sådana saker. Men så vid ett tillfälle så var jag och lyssnade på honom när han var ute och höll en öppen föreläsning för allmänheten. Och då inleder han den föreläsningen med att säga att klimatförändringar, det handlar om moral. Ja, men jag försöker få folk att förstå att klimatförändringar är som ett symptom av ett större problem. Och vi påverkar inte bara klimatet utan det är många saker och många delar av systemen som vi påverkar, vi människor. Vi presenterar Will Steffen och Martin Hedberg! Det finns inte en lösning som löser det här problemet. För löser vi det på ett ställe så skapar vi, det får liksom indirekta konsekvenser någon annanstans. När man försöker ersätta fossila bränslen med biobränslen till exempel så kommer det skapa problem någon annanstans. Så problemen är tyvärr inte särskilt enkla att lösa. Och det kanske skapar en viss vilsenhet förstås, men man behöver försöka se verkligheten som den ser ut. What could happen if these giant things like the ice sheets or the Amazon is collapsing? De här konferenserna, de har ju hållit på hur länge som helst. Gott och väl 10, 15, 20 år. Många av dem. Och det är ju lika länge som barnen som protesterar, lika länge som de är gamla. Och det säger väl någonting också om hur länge vuxenvärlden har hållit på och resonerat om de här sakerna. Och nu när ungdomarna har blivit tillräckligt stora för att göra sina röster hörda, men inte riktigt tillräckligt stora för att jobba med frågan ännu, då höjer de sina röster också och säger åt oss att nu får ni ta och skärpa till er. Och att vi har inte 10 år till på oss av väntan. Det måste hända nu. Och så säger man 1 eller 2 graders uppvärmning. Så fattar man inte 2 graders uppvärmning, det är som en halv istid fast åt andra hållet. Och det får enormt stora konsekvenser. Men det behandlas inte på det sättet som det borde göra. Men ungdomarna gör det och ifrågasätter. Jag tror nog många tänker att man kan hantera det här som en separat fråga. Och jag har mött folk som säger, eller politiker som säger att vi måste göra så mycket vi kan. Och jag försöker säga, nej, vi måste göra det som vi naturvetenskapligt sett måste göra för att hantera de här frågorna. Och det är liksom en skillnad mellan vad man tror att människan klarar av att göra. Och många säger att vi får nog nöja oss med det. Men för mig så det går liksom inte att förhandla med naturen, så man måste förstå vad skulle kunna hända i naturen och sen så är det som vi måste förhålla oss till. Inte vad vi råkar tycka är bekvämt eller inte. Välkomna meteorologen Martin Hedberg! Men ni skapar den rösten som samhället behöver för att ta in hur otroligt viktigt det är. Vetenskapen står bakom er. Tack ska ni ha! Ja, det kan kännas lite hopplöst liksom ibland när man sätter sig in i alla saker som skulle kunna hända. Men samtidigt så är det ju så att det är svårt att hitta någonting som känns mer meningsfullt att jobba med. Eftersom det är så otroligt mycket som står på spel och det är extremt viktiga frågor. Och jag kan också tycka att det är lite mycket fokus bara på klimatet som sådant, för det hänger ju ihop med ekosystemet. Just biodiversitet och mångfalden tillsammans med klimatsystemet är de 2 viktigaste frågorna skulle jag säga. Som har påverkan på varandra dessutom. Så i samband med klimatförändringar så förlorar vi mycket ekosystem. Och när vi förlorar ekosystem så förändrar det också klimatet. Vi ska vara positiva och det ska kännas bra och göra rätt alla de här sakerna. Ja visst, men på någonstans är det så här, vi gör rätt saker om det känns bra, men om det inte känns bra, då tänker vi inte göra det. Och i sammanhang kan jag tycka att det är så
Vi är så otroligt snälla, men de ryter åt oss. Skärp till er nu då. Det är det de säger. Om vi ska klara av det här eller hitta ett sätt, ett vettigt förhållningssätt till vår omgivning, det förutsätter att vi inte separerar oss från naturen. Vi måste förstå att vi är en del av naturen. Vi är extremt beroende av naturen och vi samverkar med naturen. Och vi gör oss en björntjänst om vi sätter oss utanför naturen och på något sätt tror att vi ska fixa den och att den är utanför oss då. Så det är lätt att räkna upp hur mycket som kan gå fel, men vi måste ju också titta ut i världen och se hur otroligt mycket vackert som finns här. Alltså hela systemen, hur saker och ting funkar, naturen i sig är ju en sån enormt vacker gåva får man säga för oss som vandrar här ett par år och sen så gör vi inte det längre. Så det är ju inte bara att allting är fel eller går åt skogen, utan däremellan så är det väldigt mycket vackert också. Och det är kanske när vi ser hur mycket vackert som finns i naturen som vi kommer till, om vi inte tar det för självklart bara utan alltså upplever det, så kanske motivationen till att kämpa för att se till att det inte blir för mycket förändringar av klimat och ekosystem växer sig så starka så att vi faktiskt gör det som vi vet vi behöver göra.